Fick en skön utmaning av Frozen Rocket som bad mig göra någonting med kyckling, majonnäs och stjärnanis. Jag tror vi ska kunna lösa någonting av det. Och för er som undrar så ser en stjärnanis ut så här. Det är en väldigt aromatisk krydda som har hint av så här lakritstoner i sig. Och extremt bra umami-höjare i rätter, framförallt tillsammans med kött. Hur som helst så tycker jag att vi tar och mixar ner den här godingen i en kaffekvarn till ett fint lite pulver. Därefter plockar vi fram kycklingen som jag tänker mig att vi nu ska bara marinera upp lite grann. Och här är ett litet tips till er där hemma nu om du känner för att marinera eller krydda kött eller kyckling. Så istället för att ta fram massa bunkar och sånt så skjutsa i kryddorna eller marinaden i förpackningen istället så slipper man diska och grejer efteråt. Så i förpackningen nu kör jag i lite filmjölk som kommer att möra upp kycklingen riktigt härligt. Sen går vi med stjärnanispulvret, lite salt. Sen mixar vi bara ihop det. Och det fiffiga med det här är att det bara blir godare ju längre det får stå. Så optimalt hade ju varit att göra det här dagen innan. Men ge det här en halvtimme den här gången och testa, se hur det går. Så in i kylen med dig. Och medan den gottar till sig vänder vi blicken till majonnäsen som vi ska smaksätta. Och undrar du hur man gör en egen majonnäs så länkar jag ett klipp i högra hörnet till hur man gör. Men den här rackan, den ska givetvis få smaka lite stjärnanis, så det kör vi i, tycker jag. Lite hackade färska örter hade heller inte skadat och det jag hade hemma var lite gräslök och dill, så det fick bli det. Sen någonting som jag kan tycka är extra gott i majonnäs så är att ha i lite mer syra än vanligt, så en citronklyfta blir perfekt här. Därefter blandar vi ihop allting bara och upptäcker att det blev faktiskt förvånansvärt gott det här. Så tummen upp till dig Filip för det. Så då är det dags för oss att bara vända den här kycklingen i lite mjöl som jag tänker mig att vi ska smaksätta med, du gissade rätt, stjärnanis. För står det utmaningen att det ska vara stjärnanis så ska det vara stjärnanis, eller hur? Men jag kan också tycka att det blir gott med lite rökt paprikapulver, lite cayennepeppar och en nypa salt. Så det kör vi i med innan vi bara lite snabbt blandar ihop blandningen för att sen börja panera kycklingklubborna i mjölet. Och varför vi panerar dem i mjölet är för att klubborna kommer att bli så här riktigt krispiga på utsidan då. Det är ungefär samma teknik som KFC har på sina kycklingar, om jag nu inte minns fel. Så vi mjölar in alla kycklingklubbor ordentligt och den här principen med filmjölk och mjöl funkar på nästan all typ av kött och fisk. Hur som helst, nu äntligen är det dags för friteringen. Eller ja, jag skulle nog inte kalla det fritering, utan kanske stekning med mer olja än vanligt. För vi kommer inte att täcka kycklingklubborna helt med olja när vi steker dem, utan jag väljer att istället vända på dem när de steker klart på ena sidan, eller tills de har fått en fin gyllenbrun färg. Så jag täcker egentligen bara stekpannan med ett cirka 2 cm tjockt lager med rapsolja. Och om ni undrar oljans temperatur så ska den ligga på runt 160-170 grader ungefär. Eller höfta och köra på medelhög värme. Det brukar också bli bra. Efter cirka 5-6 minuter brukar jag checka till dem lite grann. Och här brukar det också vara dags att vända på dem. Och det är precis den här färgen man är ute efter. Gyllenbrun och krispig. Sen för att försäkra sig att de är klara brukar jag använda mig av en termometer. Och innertemperaturen som jag känner blir bäst är när mätaren står på cirka 75-80 grader ungefär. Och när termometern visar just det så plockar man bara upp godingarna och lägger dem på papper så att de får torka av och vila lite grann. Därefter lägger man bara upp dem lite snyggt på en skärbräda. Helst med lite majo och helst med lite citron. Vi börjar med att kolla och höra framförallt hur det låter. Det låter krispigt i alla fall. Men vi tar och smakar för det doftar stjärnanis och lite kryddor i den. Vi tar och smakar kycklingen först innan vi tar med majonnäsen till. Så att, here it goes. Oj. Åh, gud. Friterad kyckling allesammans. Ohoho, så gott det är. Oh, jäklar alltså. Ska vi ta lite grann med majonnäsen nu då? Rejält klick med stjärnanis majonnäs, citron och lite örter. Åh. Och vad annorlunda. Den här anistonen som kommer fram från stjärnanisen är riktigt jäkla behaglig till tillsammans med kycklingen. Och syran från citronen bryter fint igenom den här fetheten som fritering oftast ger. Fan vad gott det här var. Mm.
Det här blir verkligen lite så här snabbmatskänsla på det hela med den friterade kycklingen helt enkelt. Det är så här Kentucky Fried Chicken fast Philip Fried Chicken istället. Jag tycker filmjölken, den ger en fin så här, men det skapar någon typ av luftighet med mjölet och filmjölken. Det blir lite frasigare än det annars hade varit om man bara hade kött typ så här ströbröd, ägg och mjöl. Men det här, det ger lite mer frasighet till kycklingen tycker jag. Och det blir gott när man också så här kryddar upp mjölet mycket med så här, nu använder vi oss stjärnanis, men cayennepeppar, paprikapulver. Man kan använda sig av så här vitlökspulver, lökpulver, örter överlag. Jättegott här är ju också att ha. Och andra kryddor helt enkelt. Sen kan jag tycka att den här kombinationen med just majo, kyckling och stjärnanis blev förvånansvärt god faktiskt. Jag trodde att det skulle vara lite för, jag ska säga, att anissmaken i stjärnanisen skulle ta över lite för mycket och bli för dominant. Men kycklingen tog ändå ut, det jämnade ut rätt fint faktiskt. Och sen majon med fetheten i krämen, det blev också väldigt gott. Framförallt, eller ja, det behövs främst syra i rätten, därför använder man av citron. Så att, nej men det här blev ändå, skulle jag säga, en lyckad matutmaning. Så återigen allesammans, tack så mycket för att du har kollat. Och jag gillar verkligen de här matutmaningarna ni ger mig. Så glöm inte att kommentera 3 olika ingredienser som ni vill att jag ska använda mig av i nästa video. Så kommentera dem där nere. Men glöm inte att en av dem måste vara en grönsak. Annars blir det svårt för min del att säga om ni använder så här salt, smör, grädde eller någonting. Utan minst en grönsak. Så ja, jag tackar för mig och vi ses väl nästa vecka. Ciao! Nej, glöm vad jag gör. Jag ska äta upp de här. Ciao! Ha ha.